Hej! I den här videon så ska vi prata lite grann om bullying. Och ursprunget är ju från USA. Och det finns lite olika raser i American Bully. Som bland annat då är napoleonsk mastiff, bulldog, engelsk Stafford bullterrier. Syftet när de skapade rasen, det var ju att få fram den ultimata familjehunden. Och lite senare i videon så ska ni få höra min tolkning av den bullin som jag träffade. Men än så länge så ska vi bara hålla oss till lite fakta. Och den här informationen är jag inne och hämtar på royaltopdogs.com. Som ni har sett här nu så finns det lite olika varianter av bullin. Och det är ju Pocket, Standard, Classic och Extreme samt XL. Det enda som skiljer dem åt, det är ju mankhöjden. Välkommen till en ny video. Och i den här videon så tänkte jag att jag ska tolka en American Bully. Det är en tik på ett år eller två, nu minns jag inte riktigt. Jag vet inte om de kan höra något vi säger ifall du smaskar så. Hon har kommit hit för att jag frågade om hon kunde få komma hit. Jag tycker ju det är så intressant att träffa nya individer. De är ju så fascinerande hundar. Så om jag kan bidra med någonting och göra henne bättre förstådd i sin familj så är det väldigt givande för mig. Det ger mig väldigt mycket. Det är så här jag vill leva mitt liv liksom. Så rasen i sig tänker jag väl inte prata så mycket om för att jag är liksom ingen expert på de här hundarna. Det jag vet är ju att det är lite som bullisarna, bullar och pittar. Det är en enveten hund som är rätt så robust, gillar att jobba, aktiv. Mycket energi, explosiv i sina rörelser, leker lite tufft med andra hundar, envis. Det är väl så jag tänker rasen lite. Så rasen får man ju alltid ha hänsyn till då när man ska prata om en individ. För det är ju dens grund och botten liksom. Jag tycker de här tre dagarna som hon har varit här så ser jag att hon är en väldigt, väldigt social och hängiven hund. Väldigt mjuk och alltså, hon underkastar ju sig människa och andra hundar och djur. Hon är ju inte den tuffa som ska fram och konfrontera utan hon visar väldigt mycket lugnande signaler och hon har typ noll aggressivitet liksom. Hon har väldigt mycket energi. Jag menar hon är ju ung och aktiv. Och hon behöver liksom få jobba. Man märker det att hon vill ha problemlösning. Hon vill ha lite mentalt, lite så här samarbete med människan och så. Hon lär ju sig snabbt människan och kunna manipulera oss och sådär. Man märker utomhus att hon är lite lättstressad i miljön. Typ saker som dyker upp eller lukter. Hon får upp vittring på att hon liksom blir så här spänd i hela kroppen. Och typ kan bli lite vaksam till nya situationer och människor som dyker upp. Typ vi hade en tant nere på parkeringen här som liksom kom fram och stirrade så här. Så, åh vilken söt hund. Då börjar hon morra liksom. Så hon är inte den där helt oskeptiska, glada flatten liksom, utan hon är lite vaksam och lite skygg så till främlingar. Men hon väldigt snabbt liksom inser att okej, det här är inget farligt. Väldigt duktig med andra hundar.
Vi har träffat 3 andra hundar, men jag bara släppte ihop henne med Laban då utomhus. Men hon visar lugnande signaler och alltså är väldigt mjuk. Hon har nog lite jaktlust. Hon spårar så här intens när man är ute och hon liksom tittar mycket på ekorrar och harar som skuttar omkring och sådär. Hon har ändå integritet, men hon gillar ändå att vara nära och vara med och liksom så här vårda och passa på att alla har det bra och sådär. Hon är väldigt, väldigt matmotiverad. Hon kastar i sig mat liksom. Hon är inte sådär den typiska sällskapshunden, för att hon behöver verkligen ett jobb att gå till varje dag. Så känner jag. Och hon är bra när man lämnar henne ensam liksom. Hon skriker inte och så. Jag vet ju inte riktigt. Jag var tvungen att byta batteri på kameran. Sen har hon ju ett jädra tuggbehov. Alltså hon behöver få ben. Och hon behöver få liksom mat. Hon får tugga liksom. Hon kan inte bara äta helt mjuk mat. Eller hur, Doris? Ja. Jag tror hon skulle må bra av att få lite mer mentalt och fysiskt. Och liksom få använda sin kropp. Hon har ett visst behov liksom att uppleva sin kropp och sina rörelser. Det tror jag är bra för henne.